Är det rent av så att det blir Arnor Smarason? Ja, antingen Arnor Smarason eller Jere Oronen. Och det, ja, Oronen har tagit ett par steg bakåt nu. Han kommer att klippa till med vänstern. Han kommer att klippa till med vänstern. Men kommer han att göra det bra, eller? Är Smarason med i leken? Oj! Han klipper till med vänstern, men herre jösses, fick ett mål igen på frispark. Otroligt vilka mål de levererar på såna här fasta situationer. Jere Oronen. Ja, men det är ju makalöst alltså. Darijan Bojanic förra match mot Kalmar FF. Något liknande fast med högen. Och så nu då Jere Oronen. Så smackar man upp en boll i krysset. Han har ett fint löd i sin vänsterdoja. 2-2. 2-2 nu.